Välkommen till ännu ett avsnitt av Klart, det seminära poddradioprogrammet från Stjärnholm Consulting om god struktur, att få koll på läget och mer tid över. Jag heter David Stjärnholm och jag är struktör. Får du ofta nya idéer? Händer det att du kommer på något smart som har med en viss arbetsuppgift att göra när du håller på med något helt annat? Vill du få saker gjort så smidigt som möjligt? Då är vi två. Den senaste veckan har varit oerhört intensiv för mig. Jag har varit fullbokad med uppdrag och har samtidigt behövt utveckla en ny föreläsning under tidspress. Att ta fram en ny föreläsning handlar för mig om att komma på själva tesen som jag vill driva, att bygga en story, skapa ett dramaturgiskt flöde och framförallt att hitta snygga foton. Och som den struktör jag är vill jag få saker gjort så enkelt som möjligt med minsta möjliga ansträngning. Inför en uppgift som den här innebär det för mig att snarare än att boka in en tid när jag sätter mig för att hårdjobba fram det nya materialet så vill jag dra nytta av att min hjärna tycks arbeta på egen hand när jag håller på med annat som är automatik. I dessa intensiva dagar poppar det upp idéer om det material jag behöver få fram. Det kan vara en effektfull metafor, en snitsig formulering, en illustrativ serie av konsekvenser på ett visst agerande, en smart titel, en kort bildväxling. Beroende på vad du är i färd med att utveckla så kanske det för dig handlar om hur den nya organisationen ska se ut, hur projektet bör löpa, hur en nya tjänst kan bli ännu spetsigare. Det är skönt att bildligen luta mig tillbaka och låta idéutvecklingen ske av sig själv. Men, och detta är ett stort men, att det fungerar förutsätter en sak. Så fort jag får idén så behöver jag skriva eller skissa ner den. Jag fångar idén direkt när den kommer, får ner den på papper och tömmer huvudet. Och först då tycks det återigen finnas utrymme för nya idéer och rätt som det är så dyker mycket riktigt en ny tanke upp som jag noterar och så vidare. Sakta och ibland häpnadsväckande fort växer den nya lösningen, det nya materialet, den förfinade processen fram med minsta möjliga ansträngning. Om jag inte noterar idén direkt så snurrar den runt i medvetandet och det kommer inte så mycket nytt så länge den gör det. Det kan också hända att den plötsligt försvinner och en ny tanke dyker upp, men sen har jag svårt att återkalla det där första som var så genialt för en stund sedan. Idén är förlorad, vilket är synd. Mitt budskap till dig idag är: se till att du alltid har något att anteckna på eller i, var du än är. På bussen, på planet, på seminariet, vid ditt skrivbord. Då kan du få maximal nytta av att du kommer på saker när du gör det, istället för att arbetsamt forcera fram det när du hade planerat in det i din kalender. Det är inte fråga om att kunna jobba var som helst och fylla varje ledig stund med arbete, utan istället om att ta vara på alla idéer som kommer helt utan ansträngning. Ditt anteckningsverktyg behöver gå snabbt att ta fram och du ska slippa vänta på att det ska starta upp. Vill du fånga idéerna i flykten så måste du kunna dra ifrån höften. Om det är också lätt för dig att ta hand om noteringen när du är tillbaka på kontoret eller vid datorn så är det utmärkt. Också för det här materialet ska du bestämma om det tarvar en att göra uppgift, om det är bra att ha material, om det innebär ett nytt projekt eller kanske något som går att fixa på under 2 minuter. Då gör du det direkt. Själv har jag alltid en Moleskine-anteckningsbok i väskan och jag älskar den. Moleskine-boken finns snart i var mans ficka och det är inte för inte. Den är stilren, den är elegant och den har hög papperskvalitet. Om du föredrar ett digitalt verktyg så kanske du använder Office OneNote eller Evernote eller Soho Notes. Det viktiga är att du snabbt kan tömma huvudet så att strömmen av goda idéer fortsätter. Vad har du alltid med dig att notera på eller i? Något fysiskt eller något digitalt? Skriv till mig och berätta. Du vet att du når mig på david@stjernholm.com. Jag är idel öra. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.